hälsar jag er hjärtligt välkomna till Folkbildningsrådets seminarium om den femte befolkningsstudien. Nu är det lite rundgång. Är det bättre så? Jag har nöjet då att presentera för er de som kommer att medverka. Det är två av dem som har skrivit rapporten och jobbat med den och med lång erfarenhet av det civila samhället och forskning kopplat till detta. Närmast mig står professor Lars Svedberg och bredvid honom står docent Johan von Essen. Båda verksamma vid Ersta Sköndals högskola och med forskning kopplat till det civila samhället. Att Folkbildningsrådet står som värd för det här seminariet. Jag heter Britte Månsson-Wallin och är generalsekreterare i Folkbildningsrådet. Böjer sig ner nu men tittar snart upp. Gör ordförande i Folkbildningsrådet Katarina Håkansson Boman. Och vi har i år valt att stå som värd för det här seminariet. Och det är faktiskt nu som den publiceras och offentliggörs. Det är därför att i år så har vi till detta också kopplat en specialstudie som gäller folkbildningen. Så andra seminariedelen kommer att handla om den och nu är det den totala studien som kommer att presenteras. Jag vill också säga till er att om inte rapporterna räcker till, vilket kan vara fallet eftersom vi är så pass många som vi är, så kommer det att läggas ut på nätet så att det kommer att finnas möjlighet för er att ladda ner det. Annars får man väl åka till Ersta Sköndals högskola och hämta ut ett ex. Eller så får man beställa det på annat sätt. Det får ni få information om senare. Men hjärtligt välkomna och vi försöker behålla syret här i lokalen. Det kommer nog att lösa sig. Så varsågod, ordet är ert. Tack. Ja, då kör vi Johan. Vi har tänkt så här. Det är någon, nu hörs det väldigt mycket, va? Gör inte det? Är det bra? Toppen. Då är det bra. Vi är strikta på den punkten att vi kommer tala till 15:35 skarpt. Då är det 10 minuter kvar. Då är det en gemensamt samtal. Nu är ni så många, eller vi är så många. Så vi är tacksamma, Johan och jag, om ni bara sträcker upp armen för något sakinlägg under hand. Annars tror vi blir lite rörigt, men ni får hemskt gärna fråga om ni tycker att vi säger något som är obegripligt eller ve och fasa felaktigt. Då sträcker ni upp armen under den tid vi talar. Men sen har vi ett gemensamt samtal förstås och det finns rörlig mikrofon som kommer gå runt. Den är där. Ja, Johan, ska vi säga något? Ja, jag tycker vi kan säga vad kul att se er alla. Jättekul. Roligt att ni vill komma hit och titta på våra små kråkor som vi har skrivit på papper. Och olika uträkningar vi har gjort i tabeller. Vi ska be att få tala mer om. Och de är dödligt problematiska för det här sänds samtidigt. Och ska överföras textat och så. Och då kan inte vi få plats i tabellerna om vi inte går ner på 24 tyvärr. Och det är lite problematiskt för då är det svårt att se. Själv lärde jag mig en gång, man får aldrig ha under 28. För då blir folk arga för man ser inte längst bak. Vi vet att det är så, men det, tyvärr ligger en del på 24. Så är det. Yes. Nu går vi. Nu går vi. Mm. Yes. Det här... Vi har alltså genomfört 5 befolkningsstudier från 1992 till nu. Och det är enormt kul, det är en utmaning har det varit milt sagt, inte minst då att få in pengar till de här befolkningsstudierna. Jag tänkte faktiskt innan, vi pratade inte om det Johan, men vi är faktiskt otroligt tacksamma mot borgerliga och socialdemokratiska regeringar som har gjort det möjligt för oss att genomföra de här studierna. Sen har vi stöd från Vetenskapsrådet som det heter och Forte som förr hette FAS alldeles nyss för att hålla på med bearbetningen. Men själva grundstudien är alltså finansierat av både socialdemokratiska och borgerliga regeringar under de här åren och det är vi väldigt tacksamma för. Så det här är den femte befolkningsstudien. Vi ska också säga då att
Jag var med från början, men jag har inte hittat på att vi skulle göra det här. Utan det var vår kollega Eva Jeppsson Grassman som kom med en jättesmart idé. När jag hade ett personligt uppdrag från socialministern att skriva fram en SOU. En statens offentliga utredning. Alltså, då kom Eva med det här inspelet. Att vi borde göra en befolkningsstudie. För man hade koll på det här i andra länder i världen. Men hade ingen koll alls i Sverige. Det finns alltså en gammal historia ända tillbaka. Ni som är äldre vet vad det här är. Låginkomstutredningen som publicerade sina arbeten i slutet på 60-talet. Där frågade man för första gången i Sveriges historia vad människor gjorde på sin fritid. Men då gick man via medlemskapet, och det är viktigt att säga att vi gör inte det, därför att vi insåg från början att det vore förödande i alla internationella sammanhang att tro att medborgarna engagerar sig bara via sina medlemskap. Det var det enda man hade frågat efter och mätt i Sverige, bland annat i låginkomstutredningen. Vi gick istället rakt in och frågade: gör du en insats? Och det är det hela den här presentationen bygger på. Nu blir jag nervös, Johan. Nu får du säga någonting också. Att du ska gå vidare till nästa bild, säger jag. Jaha, bra. Jo, men då gör vi så. Då kör vi. Då tänkte vi vända på kuttingen. Och på en gång tala om hur det faktiskt ser ut. Alltså omfattningen på det här ideella arbetet. Den går inte ner. Den sjunker inte överhuvudtaget. Den rör sig knappt. Den är stabil, ligger kring 50% i årtionde efter årtionde, varenda befolkningsstudie. Då har otroligt många, inte minst forskare, journalister, förståsigpåare, politiker, varnat för dramatisk nedgång av medborgarnas engagemang. Framför allt med hänvisning till att folkrörelsetraditionen håller på att dö sotdöden. Det där har inte visat sig stämma alls, utan det är en jättestor omfattning. Den ligger kring hälften av den vuxna befolkningen, gör minst en insats varje år. Alltså. Och det mest fascinerande av alltihop, det är att andelen medlemmar minskar inte heller. Utan den ligger, säger jag rätt nu Johan, 86% va, av alla svenskar. Denna hälften av befolkningen, då kan ni snabbt räkna ut att det rör sig om ungefär 4 miljoner. Eftersom vi kan inte intervjua de allra yngsta och inte de allra äldsta, de som är över 84 år. Där får man sådana stora bortfall så det är så problematiskt. 85% är fortsatt medlemmar. Det minskar inte. Det är extremt högt. Det minskar i till exempel Danmark ganska snabbt. Samma folkrörelsetradition. Det minskar sakta i Norge, samma nordiska folkrörelsetradition. Det minskar alltså inte i Sverige. Klassskillnaderna ökar inte. Men med det sagt så ska vi också säga att det finns en, vad vi kallar variabel i vår värld. Men alltså som är ett faktum att om man har högre utbildning, då är man mer ideellt aktiv. Men det särskiljer inte på inkomst. Så det betyder att människor som engagerar sig ideellt, det är alltså ofta medel- eller högutbildade, men inte med jobb som ger stora inkomster. Och då ska ni tänka bibliotekarier, socionomer, sjuksköterskor och så vidare förstås. Folkrörelsetraditionen står, jag har redan sagt det, den står stark. Strukturella betingelser och politik har en till synes en mycket begränsad betydelse. Det är både lite skräckartat för politiken och för politikerna, men det är ju samtidigt någonting uppmuntrande och otroligt intressant i att det är på det sättet. Att Sveriges, alltså vi lever i ett samhälle där förändringarna pågår hela tiden, men det är ganska långsamma processer och det tar årtionden innan de slår igenom. Ja, det där ska illustrera det faktum att nu ska ni veta att när vi talar mer om det här idag så är det i huvudsak alla svenskar boende i Sverige, människor boende i Sverige och som kan uttrycka sig på svenska.
Det är kriteriet mellan 16 till 84 år. Men här, för att få ett jämförelsetal, så kan vi bara berätta om 16 till 74-åringarna av det enkla skälet att den första studien undersökte vi bara människor till 74 år. Sen insåg vi ju snabbt att vi var ju totalt ur tiden. 75 till 84-åringar blir ju allt friskare och allt vitalare förstås. Där ser ni. Och det kan inte ni se, för det här är jättesmå bokstäver där framförallt. Männen är lite mer aktiva än kvinnorna. Och totalt ser ni att det svänger. Men inom oerhört små, alltså det är variationer som man kan kalla i vår värld för statistiska artefakter. De är inte ens tillräkneliga. Man får inte göra för stora poänger av det. Den poängen vi kan göra, om vi ska vara riktigt seriösa, det är att det minskar inte, men det ökar kanske en aning, men det återstår att se i nästa studie. Något mer om det? Nej. Nej. Så. Ja. Och då har Lasse pratat om det ideella arbetet på vad vi kallar aggregerad nivå, alltså allting i en klump. Och vad vi kan visa då, det är ju den stora utmaningen vi har. Alltså den stora akademiska intellektuella utmaningen är att begripa hur det kan ligga så stabilt över tid så lång tidsperiod. Och som ni kommer att höra i nästa seminarium, för vi kommer att tala mer om det där faktiskt. Så den här frågan arbetar vi med. Vi har börjat arbeta med den viss mån och vi kommer fortsätta arbeta med den. Alltså hur kan vi förklara stabiliteten när det är så lätt att peka på de stora samhällsförändringar som sker och som rimligtvis borde påverka det ideella arbetets omfattning. Men det gör det alltså inte. Och en faktor som vi kommer återkomma till lite senare fram, men jag säger redan nu, det är att den stora andelen ideella organisationer, föreningar, är hyfsat konstant. Alltså ideella föreningar till skillnad från företag till exempel kan ju inte gå i konkurs. Utan de fortsätter ju tröska på så länge det finns i alla fall någon där som bryr sig. Och de ideella föreningarna håller i någon mening uppe det ideella engagemanget genom att ge möjlighet till, men också i viss mån kräva ideella insatser. Och det där tror vi är en viktigt skäl till att det ligger så konstant som det gör. Tittar man då i den här lådan, om man tänker sig att ideellt arbete är en låda, och så öppnar man den och ser, aha, det är så här mycket, vad finns då i, hur är det här sorterat? Då har vi delat upp det ideella engagemanget på 11 organisationskategorier som vi kallar dem. Och det ska jag säga direkt, att man kan dela upp det här på ett annat sätt, och det finns säkert andra begåvade sätt att göra det här, och det finns många invändningar, men alla sätt att dela upp dem blir tokiga. Och vi menar att det här är för den svenska sociala verkligheten och historien den minst tokiga sättet att göra det. Då ser man, och jag vet inte om ni kan se det från er, men det är tabell 8. Eller snarare det som borde vara tabell 8. Jag ska förklara det. Är i rapporten, för det kan vara lite svårt att se ifrån där ni sitter. Då framträder någonting här som jag gärna vill kommentera, och det är att i såväl det akademiska, det politiska och i det mediala samtalet om ideellt arbete, då är det dels de insatser som sker i sociala rörelser och politiska partier som tar plats. Det diskuterar vi mycket. Och dels de insatser som sker i socialt inriktade organisationer. Det är nästan bara de som diskuteras. I de omfattning man diskuterar i andra organisationer så är det organisationer som ändå får en politisk inriktning eller ändå får en social inriktning. Men tittar man då på vad den svenska befolkningen eller befolkningen i det svenska samhället är engagerade, så visst, jo då, det finns människor engagerade i sociala rörelser och politiska organisationer. Det är 5% av befolkningen ungefär 2014. Och det finns definitivt människor som är engagerade i socialt inriktade organisationer. Och det är 13% av befolkningen. Och man kan klumpa ihop dem lite större de där. Men de allra flesta av de ideella insatserna, de sker i organisationer av fritids- och rekreationskaraktär.
Alltså man håller på med fritid och rekreation. Jag ser frågande gester där. Jag ska förklara varför de här siffrorna inte stämmer med rapporten. Det är så att om ni tittar, ni som har rapporten framför er, om ni tittar bara tabell 9, så visar vi där hur stor andel av insatserna som görs i de olika kategorierna. Och då är det så att varje individ gör 1,7 insats. Det sker alltså väsentligt fler insatser än vad det finns personer. Och när vi som här visar hur stor andel av befolkningen som är engagerad, då kan vi visa hur stor andel av befolkningen som finns i de här sammanhangen. Men däremot om man är intresserad av att titta på hur stor andel av output, alltså av arbetsinsatserna som görs, då har vi det i tabell 9. Vi har inte det som en slide här. Nej, i tabell 9 i rapporten. Där visar vi hur stor andel av insatserna som görs. Och för att få jämförbarhet så har vi i rapporten ställt andel av de som är ideellt engagerade mot andel av insatser. Det är en teknisk fråga, vi kan prata om det efter. Men det här är andel av befolkningen. Men alltså den största delen av den svenska befolkningen gör alltså insatser i fritids- och rekreationsorganisationer. De är varken politiska eller sociala, utan människor tittar på fåglar eller idrottar eller umgås eller gör annat. Och vi menar att det här är också en väldigt stor utmaning för både politiken men också akademin, det vill säga vi, att försöka förstå vilken betydelse det har för det svenska samhället. För det här är ju de allra flesta. Tar vi förbi den, och så är det du. Mm. Ja, det är bara att gå vidare på vad Johan talar om då, för då har vi försökt att i den här befolkningsstudien för första gången ställa en annan typ av direkta politiska frågor som vi har fått hjälp av en av våra statsvetarkollegor kring. Alltså där man inte då organiserar sig och gör insatser i ett traditionellt politiskt forum. Det vill säga ett politiskt parti eller inte heller nödvändigtvis i en ideell förening. Utan att man överhuvudtaget har varit politiskt engagerad, det vill säga man kan delta i såna här bojkotter mot ett visst land, man har demonstrerat och så vidare. Det där har vi mätt i 7 dimensioner där, som vi har frågat alla medborgare om. Och då är det ju påfallande så att det är ganska många människor som har engagerat sig politiskt men inte i de traditionella kanalerna. Och det är lite fler yngre, det är till och med betydligt fler, inte dramatiskt fler yngre, men det slår lite åt det hållet. Och när vi då går in och tittar på de som säger att de är ideellt aktiva, det som Johan har pratat om alldeles nyss och som vi är här för att prata mer om, när vi då kör det tillsammans med att man har varit genomfört och varit aktiv i politiskt inriktade aktiviteter utanför det här traditionella, då får vi väldigt intressanta uppgifter. För då är det ändå så att människor som gör traditionella insatser i sociala rörelser och politiska organisationer och i intresseorganisationer och fackföreningar, det ser ni, det slår igenom. Och de små stjärnorna, om ni ser dem även längst bak, det betyder naturligtvis i vår värld att det är statistiskt signifikanta skillnader av olika grad, så att säga. 3 stjärnor är väldigt starka statistiska skillnader. Och det är den ena sidan. Den är ju förutsägbar. Den är ju att slå in öppna dörrar. Den är en självklarhet. Men det är också nog så intressant att de här idrottsorganisationer och människor som arbetar i organisationer med social inriktning har påfallande låga kopplingar till det här. Och det är väl det som är alltså både politiskt och vetenskapligt betydligt mer intressant. Sen har vi naturligtvis en outlier som man kan säga i samtiden. Och det är den här utanför det civila samhällets organisationer.
Och Johan markerade inte det som man, vi kanske ska säga Johan, därför att de siffrorna ser så mystiska ut. Ni som har kvar det i minnet eller framför er i rapporten kan se att det står där 2-2-2-2, så plötsligt är det 7. Och det beror på att vi har breddat vår frågerepertoar, så vi fångar nu också människor som inte har en anknytning till någon organisation alls. Alltså praktexempel för en storstadsbo, det är soppkök. Det är ett exempel på. Man kan faktiskt göra insatser på lördagar genom det, så att säga. Ja, då har man naturligtvis engagerat sig ideellt i en vidare mening, och som vi tycker är självklart att behöva mäta. De, där i den gruppen ligger också alla de som gör ideellt arbete i det offentliga. Det har alltid varit en omfattande verksamhet i Sverige. Det är inget nytt. Det har pågått de senaste 100 åren. Mer än så, om vi börjar räkna lite mer pregnant bakåt. Och då är det så att de är mer aktiva politiskt än vad de flesta andra som engagerar sig ideellt är faktiskt. Och det visste vi ju inte någonting om. Nej, särskilt inte som vi i den här gruppen också har stuvat in alla de som gör ideella insatser, ja, i företag. Just. Och det kan både vara att man gör ideella insatser i sånt som kallas för sportcamps. Alltså att det som håller på att hända inom idrottsvärlden, inte idrottsrörelsen kan man inte säga, men idrottssektorn, det är att företag kliver in och erbjuder träning till barn, och där kommer föräldrarna att bli ideella. Ponnystall är enormt intressant organisatorisk verksamhet, därför att det är många framförallt flickor som rider och deras mödrar som gör ideella insatser, men ponnystallet kan vara helt ägt utav en kan vara helt privat ägt. Och sen har vi det som kallas för corporate volunteering eller företagsvolontärskap, alltså människor som gör ideella insatser under sin arbetstid som erbjuds utav deras arbetsgivare. Det finns också där. Och då är det förvånansvärt att det är så mycket politisk organisation, politisk aktivitet där. Ja. Precis. Och då ska det sägas om det här med företagsvolontär. Johan hade hållit på bråkat med mig i ett antal år, och jag bara var allmänt föraktfull mot det där. Det där är en marginalverksamhet, den omfattar fruktansvärt få. Det är ointressant att försöka mäta det. Jag hade helt fel. Därför att det omfattar flera 100 000 svenskar nu, just nu, gör en ideell insats, minst en ideell per år, genom sitt arbete. Så det går inte att betrakta det som något annat än ett nytt fenomen som språngartat har ökat. Det råder det ingen tvekan om. Så jag hade helt fel, och jag tror inte riktigt du hade trott att det skulle vara så mycket. Nej, Johan, som knappast. Det var. Nej. Då ska vi säga någonting. Det här är väl ännu mer osynligt längst bak där, men vi ska berätta om det här. Nej, men då... Alltså, vi försöker ju då ändå i någon mening förstå vad det här engagemanget, varför är människor engagerade i? Hur ser kopplingarna ut till människors historia, till människors betingelser, till människors vardagstillvaro? Och då har vi mängder med data kring det här. Det här är väldigt påfrestande intervjuer. Den pågår i genomsnitt i 42 minuter, och då är de flesta medborgare helt urlakade, trötta och arga på att vara intervjuade så här länge. Så när man börjar intervjun får man inte riktigt tala om att den pågår så länge, för då vill inte folk vara med. Men till nästa gång så kommer vi faktiskt att minska antalet frågor, därför att det här gick för långt, speciellt med tanke på folkbildningens uppdrag, vilket gjorde att det drösade ju in viktiga frågor, för oss viktiga frågor, men inte så roliga för medborgarna. Det där är då bakgrunden till vad faller ut när vi kör i våra statistiska körningar. En del av er är väl bekanta med det, av olika slag, mer eller mindre avancerade. Då återstår bara det här. Och ni ser vad som slår hårt. Jag har redan nämnt utbildning. Jag har däremot inte nämnt något mycket viktigt, och det är att här har vi att göra med sociala arv.
Det är ett tydligt socialt och kulturellt arv. Alltså, har ens föräldrar varit engagerade, då slår det igenom hårt och mycket starkt att man själv blir engagerad. Oberoende helt av klass, bakgrund, inget sånt. Utan det själva faktumet att ens föräldrar har varit ideellt engagerade. Och sen ser ni också, vilket är förutsägbart, ni såg på den tidigare bilden att det är fler män. Inte dramatiskt många fler, men det är ändå signifikanta skillnader. Det är alltså fler män som gör ideellt arbete. Så ser det inte ut i resten av västvärlden, ganska sällan. Det är mycket oftare fler kvinnor. Så är det inte i Sverige. Och sen är det deltagarna i nätverk, det ger sig själv så att säga. Yes. När Lasse pekar på sambandet mellan att jobba, att ha arbetat ideellt och att ens föräldrar har varit föreningsaktiva, då får vi det andra stora skälet som vi tror man måste fånga in för att förstå stabiliteten. Alltså det första jag pratade om var alla föreningar. Det finns en, liksom en organisatorisk materiell verklighet av föreningar. Men så det andra, och det är arvet. Alltså att trots att vi i Sverige upprepar något slags mantra som säger att folkrörelserna håller på att dö ut och allting är annorlunda, så kan vi om och om igen då belägga sambandet mellan att ens föräldrar har varit aktiva och att man själv är aktiv. Och att man därmed med all säkerhet ärver föreställningar, rutiner, nätverk och politiska eller andra idéer som gör att naturligt sätt att vara aktiv och vuxen, det är att också göra ideellt arbete. Så att organisatoriska organisationerna och folkrörelsearvet, det var det frågan om idéer och tankar, de kan nog till stor del åtminstone förklara stabiliteten. Och till anslutning till det då, så frågar vi några frågor. Det har vi gjort sedan 94, och skälet till det är för att de här frågorna kommer in från en europeisk studie. Så att om ni undrar varför står det inte 92 där på den första kolumnen, så är det att vi började fråga in i studie 94 om det här. Och vi ställer några frågor, 5 stycken, kring hur människor ser på ideellt arbete. Och vi ska tränga in i det här lite, men det första som är viktigt att säga, det är att det är inte bara så att handlingarna, det vill säga de ideella insatserna, är stabila, utan uppfattningarna är också stabila. Alltså stabiliteten gäller såväl handling som uppfattning. Vi skulle kunna prata jättelänge, men jag ska säga några små saker. Det är 5 frågor. Den första, den tredje och den femte uttrycker positiva uppfattningar om ideellt arbete, eller frivilligt arbete som det här kallas. Och då skulle man kunna säga att positiva uppfattningar som behandlar det frivilliga arbetets egenvärde, det har något bra i sig. Och så kan folk stämma in i det. Och de siffror ni ser, det är andelen av befolkningen som bejakar de här påståendena. Den andra och den fjärde påståendet är negativa uppfattningar kring ideellt arbete. Det övergripande är ju att det är stabilt, att det inte är några stora förändringar. Men det vi såg nu 2014, det var att vi ser ändå en försvagning utav de positiva påståendena kring ideellt arbete. Generellt så värderar befolkningen ideellt arbete positivt mer än negativt. Så de positiva värderingarna ligger över än de negativa. Men det här påståendet, att man har en moralisk skyldighet att göra frivilliga insatser, det sjunker från 54 till 41%. Och det sista påståendet, att få en aktiv roll i ett demokratiskt samhälle, alltså det gamla demokratiargumentet, det sjunker från 88 till 81. Däremot det första, att ideellt arbete ger någonting som avlönat arbete inte kan ge, det ligger hyfsat still. De negativa påståendena, de ökar något i intensitet i vår sista. Och då
är det ju så här att när man jobbar med sådana här material, man liksom, ni vet, Falstaff Fakir säger, det är svårt att säga särskilt om framtiden, och det är ju det besvärliga med att vara forskare. Vi vet ju inte om det här kommer att fullföljas om 5 år då vi hoppas göra nästa, eller om 4 år då vi hoppas göra nästa undersökning. Men det här kan alltså tyda på att det ideella arbetets ställning och samhälleliga roll har försvagats i den svenska befolkningen. Alltså att man uppfattar det inte fullt så positivt som man har gjort tidigare. Det är en möjlig tolkning, eller det är omöjligt att bortse ifrån det. Det är vad siffrorna säger. Varför det är så vet vi ju inte. Men i rapporten så resonerar vi kring det här och säger att ja, men det kan ändå vara så att jämfört med tidigare har våra välfärdssystem utsatts för ett kraftigare tryck. Vi har en mer intensifierad diskussion kring klasskillnader eller skillnader i socioekonomiska förutsättningar. Och vi har också haft en indignerad diskussion, den som kallas för Carema-skandalen. Alltså där man säger att organisationer som inte tillhör välfärdsstaten är inne och gör välfärdsinsatser. Och den här misstänksamheten kan ha smittat av sig. Det här är ju spekulationer från vår sida. Vi kan ju inte föra det. Men någonstans här tror vi att man kan diskutera. Mm. Och sen är det så att vi diskuterar 3 typer av förändringar. Vi har kollat på förändringar i 3 avseenden. Och en har Lasse nämnt. Nej, andelen medlemskap bland de som jobbar ideellt, den minskar inte. Det innebär inte att andelen medlemskap i Sverige som helhet kan ju minska, men bland de som gör ideella insatser minskar det inte. Och det är en viktig precisering. Så att kopplingen mellan ideellt arbete och medlemskap är obruten. Där ser vi inte en förändring utav de organisatoriska strukturer som har varit mycket längre i det här landet. En annan som jag nämna innan jag kommer till det här, det är att vi införde en ny fråga och vi kan inte se förändringar då. Det är oerhört plågsamt, men vi ska envetet fortsätta det. Det är att hur man förlägger sin tid. Och då visar det sig att den största enskilda gruppen är de som gör mycket helt episodiska insatser. Alltså gör någon eller ett par enstaka insatser över året. Och det förvånade oss väldigt att den gruppen var så stor jämfört med den som jobbar regelbundet en gång i veckan eller över en period av året. Den sista stora förändringstematiken som återkommer när man pratar om ideellt arbete, det är internet, och det återkommer gärna. Och det där är ju så intressant därför att alltså, internet, förändring och ungdom är någon slags patentkombination. Nämligen man säger att antingen träffar man människor och säger att ja, nu går allt åt skogen för ungdomarna, de är på nätet istället för att jobba ideellt. Eller också är det nu blir det mycket bättre för ungdomar är på nätet istället, så då blir det mer ideellt arbete. Det är egentligen samma idé fast man positivt och negativt. Antingen förstör ungdomarna och nätet ideellt arbete eller också räddar det. Men det är samma kombination. Så vi kollar det där. Hur är det så? Är det så att man gör insatser på nätet istället för att göra ideellt arbete? Ja, och då börjar vi säga 14% av Sveriges befolkning säger att de gör insatser på nätet. Och då är det inte att vara på nätet överhuvudtaget, för då är det klart den här siffran helt galen. Utan det är de som gör saker som skulle kunna uppfattas som insatser, någon hjälp för någon. Och det är 14% som säger det. Om vi, när vi då, och det är precis som man tror, att det är personer i yngre medelåldern. Unga personer och personer i yngre medelåldern som gör det. Och män gör det i något större omfattning i den här ålderskohorten, ungefär samma där. Men när vi sen frågar hur många gör bara insatser, alltså bara insatser på nätet och inte jobbar ideellt, för det är egentligen de som är det som är intressanta, va? Om man tänker sig att det här tar över. Och då är det 4% av Sveriges befolkning. Det är inte mer. Så att vi kan alltså tvärtom visa det sig att de som gör stora ideella insatser gör också mer ofta insatser på nätet. Så vanligt ideellt arbete och insatser på nätet har förmodligen en komplementär ansats, att man kan förstå det som att förstärka varandra.
Nu utbryter den gemensamma diskussionen om en minut. Så nu får du ta den på en minut. Nu ska det gå snabbt, Johan. Nej, men du fogar till. Ni ser var det står. Nästan 75%, 3/4 av de vuxna gör alltså ideella eller informella insatser. Vi har inte talat om det idag. Det är vår kollega Magnus Jägermalm som gör den studien i vår stora studie. Vi har gjort det ända sedan 1992. Det är en oerhört viktig och omfattande, gigantisk verksamhet i Sverige. Det är alltså när man gör insatser som inte är organiserade för sina grannar, vänner, anhöriga. Vi mäter både, men för oss det största intresset är ju de man inte bor med. Men vi mäter också för de man bor med. Det säger ju väldigt mycket hur enormt stor andel av befolkningen som gör det här när man mäter det vid ett specifikt tillfälle. Det andra är alltså att det finns flytande gränser mellan de här typerna av medborgerligt engagemang. Det har blivit allt viktigare för oss vetenskapligt faktiskt, och det pratade Johan om nyss, genom också hänvisa till internetaktiviteterna. Att de går i varandra, de är komplementära, de är alltså inte ömsesidigt utslutande utan tvärtom. Det här illustrerar en lite mer vetenskapligt inriktad tes som vi jobbar med om det kumulativa medborgarskapet. Alltså där det ena ger det andra och det ena utesluter absolut inte det andra. Och det är då som slutpunkt just nu, för nu ska vi prata gemensamt. Det är närmast obegripligt hur medborgarna kan göra allt det här samtidigt, för det är ju det de gör. Därför att den allra största gruppen, och det har vi inte sagt till er, det är människor i medelåldern som har en sambo, hustru eller maka som bor i hus och har 2 eller fler barn och jobbar heltid. That's it. Så är det med det. Så är det med det. Ja. Nu är hon 6 minuter över halv. En missad minut. Nu är det öppet för frågor. Ja. Ja. Hej, mitt namn är Joakim Hjelm och jag är rektor på Arbetarrörelsens folkhögskola i Viskadalen. Jag satt här och bläddrade lite snabbt i den här rapporten, och det här ska bli spännande att ta sig igenom lite mer noggrant. Men i den här snabba genomläsningen då, så slår det mig en sak här. Det är när det gäller folkhögskolan då, att här har man... Ursäkta. Kommer du vara kvar på nästa seminariedel efter pausen? Ja, det kommer jag. Ja, får vi då, därför att vi där så har vi möjlighet att Men det är en generell fråga. Ja, alltså, absolut. Men tänk på att du har möjlighet att komma tillbaka. Men här betonar man så att säga deltagarnas engagemang. Alltså, seminariet handlar ju om frivillig arbete. Ja. Och min fråga är, har ni något... Alltså, ni har ju fått ett uppdrag... Att göra den här rapporten. Alltså själva frivillighetsarbetet i folkbildningen, frivillighetsarbetet i folkhögskolan, alltså att vara på lärarsidan, att vara på utförarsidan. Har ni något material kring det? Mm. Vad det gäller deltagande i studiecirklar som jag har tittat på, och sen får folkhögskolor ställas till Lasse, så är det så att av de 14% som deltar i studiecirklar, så är i den gruppen är 15% studiecirkelledare. En del av dem, oklart, det vet vi inte hur många, är också oavlönade. Men låt oss säga att det är några procent ändå som gör insatser som studiecirkelledare ideellt i Sverige. Och vad det gäller folkhögskolan så då får vi den frågan. När det gäller folkhögskolorna så är vi bara intresserade av folkhögskoledeltagarna. Det kan man säga ett gott samspel mellan oss och uppdragsgivaren. Vi ville göra det så, för det intressanta för oss är folkhögskoledeltagarna som medborgare. Det är det som är intressant för oss. Det är ju det vi studerar för övrigt, och därför kunde vi göra den här studien med glädje och i samspel med Folkbildningsrådet.
Annars så är rubriken på det seminariet ideellt arbete, och det hade varit intressant kanske att ta del av den infallsvinkeln. Du menar? Ideellt arbete i folkbildningen. Jo, men det är, vi mäter ideellt arbete i folkbildningen. Vad sa du? Nej, inte bara. Vi mäter, som Johan von Essen sa, vi mäter ju också cirkel. Där mäter vi ju också de som tar ansvar, så att säga. Så det är ju, ja, fast det är ingen, alltså det har inte varit centrum för vårt intresse. Helt enkelt. Eftersom vi har ett medborgarintresse, och det är ju det perspektivet, det är intressant för oss. Ingela Zetterberg. Ordförande, här är jag. Där är jag. Just. Jag är ordförande för folkhögskollärarna. Tänker inte prata om folkhögskolan, utan jag var mer intresserad av den här frågan kring det ideella engagemang som fanns inom företagsvärlden. Mm. Hur ser det ut? Mm. Så kan man, vad är det? För att ni bara nämnde det liksom som en parentes. Mm. Vad är det egentligen där som är ideellt engagemang? Alltså, det finns oerhört lite gjort på det i Sverige kring alltså för det som kallas för företagsvolontärer. Jag och min kollega Johan Wenmark jobbar med det, och vi har precis börjat, och det finns nästan inget annat gjort i Sverige på det. Man kan säga oerhört snabbt att det finns två strömmar in där. Dels är det faktiskt det gamla svenska brukssamhället. Tänk Åtvidaberg. Så är det klart att Facit gjorde det möjligt för en del av sina anställda att gå in och göra arbete för Åtvidabergs fotbollsklubb. Alltså de här olika sektorerna flöt ihop, som är ett arv från brukssamhället. Så det finns en gammal svensk tradition faktiskt. Vi har tittat på Skandia som ett exponent för det. Men sen är det också en import ifrån en amerikansk charity-tradition. Och det kommer stora amerikanska koncerner som Coca-Cola och Accenture och andra. Där man fattar ett koncernbeslut i Minneapolis att vi ska ha corporate volunteers, let's export them to Stockholm. Och då blir det sånt. Och det folk gör det är att man går ut och hjälper Röda Korset en dag. Eller man kan jobba med mattecentrum några timmar i veckan. Ungefär så. Vi kan fortsätta prata. Det bär lite långt. Det är jätteintressant. Men, ja. Jag har en tanke då. Okej. Okay. Ja, får jag bara säga, lägga till. För att det här är ju lite roligt ändå. För det är allehanda insatser. Väldigt kort. Ytterst, om jag ska ta två ytterligheter som är kul. Den ena är att plantera blommor på Ersta diakonis mark mitt i Stockholms stad. Det är den ena. Den andra är extremt effektiva och dugliga, enormt högbetalda jurister som sätter av 2 timmar per månad med att hjälpa en frivillig organisation med en specifik uppgift som de har bearbetat i förväg, och så kör de det där, och då innebär det väldigt, väldigt många timmar av inköpkompetens om man ska gå ut på en marknad och få den hjälpen. Så allt däremellan, eller hur Johan? Så är det. Det är precis. Allt, så att säga. Mm. Helena Niklasson heter jag, är förbundsdirektör på Naturvetarna. I rubriken så frågade ni er också varför man engagerar sig. Jag är inte riktigt säker på att jag har fått svar på just den frågan. Varför engagerar sig folk, 75% av befolkningen? Ja. Sure. Okay. Det är det ideella arbetets 10 000 kronors fråga, precis den. Men den frågan kommer ju alltid upp, och den är ju naturligtvis både intressant och relevant förstås. Ja. Jag har nog inte sett rubriken. Ja. Men låt oss säga då. Drömmare. Ja. En antydan till svar var den tabell som Lasse visade, där vi kunde se att vissa typer av bakgrundsvariabler sammanfaller. Och det var kön, och det var föreningsaktivitet och sådär. Det finns alltså, vad ska vi säga, yttre betingelser som gör det lättare för folk att göra ideellt arbete. Det är ju inte så att människor jobbar ideellt för att de har ett visst kön. Det blir en väldigt konstig tanke. Men det är lättare för yngre killar i idrotten att bli ledare i idrottsrörelsen. Därför att om man tar bort idrotten så faller könsvariabeln bort nämligen. Så det är yngre killar. Så det är en väldigt snabbt svar. Sen kommer det andra som vi oftast pratar om, alltså vilka motiv har människor.
Och i rapporten så resonerar vi jättemycket om det. Hela motivdiskussionen är ju superintressant. Men den är ju också oerhört svår att tränga in i. Därför att vi vet inte riktigt vad vi mäter. Vad jag kanske ändå vill avslutningsvis skicka med, det är att det är inte bara de här två som jag nämner nu som är viktiga, utan hur går det till när människor börjar? Alltså hur tar folket klivet in? Och då kan vi visa, för då har vi börjat ställa frågor om det också, att de sociala nätverk som omger människor, hur människor befinner sig i, är helt avgörande för människors förutsättningar att börja jobba ideellt. Det är relativt få som tar ett helt anonymt steg ifrån jag skulle vilja göra någonting och knacka på. Utan det är kompisar. En avsluten kommentar, sen ska väl den sista frågan ställas då. Men till det där. Det är att jag trodde Johan skulle säga det. Johan har skrivit en eminent doktorsavhandling om varför människor gör ideellt arbete. Alltså din fråga. Så jag rekommenderar att läsa Johans avhandling. Därför att det är så enormt komplext. Jag trodde Johan skulle säga det här, bara det enkla distinktionen han gör både i sin avhandling och som vi jobbar med systematiskt nu. Också med kvantitativa data. Är ju att det är helt olika saker som gör att människor börjar att göra ideellt arbete. Och att de fortsätter med det. Och i den här folkrörelsetraditionen så fortsätter ju människor ofta, även nu, där vi befinner oss just nu, under ganska lång tid. Och då kommer man att svara, och det kommer att vara en verklighet för människorna och medborgarna, att det är olika saker, helt enkelt. Och så det är en mycket, mycket komplex fråga. Men den är rolig, och vi skriver ganska mycket om det och får be om ursäkt för att vi inte betonade det i föreläsningen. Men du kan läsa en hel del om det, och som sagt, om du vill gå vidare ytterligare fördjupare kan du läsa Johans avhandling. Hej, jag heter Gösta Melander. Jag saknar en aspekt som jag tycker är viktig, och det är uthålligheten. Jag har inga fakta, jag har bara egen erfarenhet som säger mig att de som engagerar sig ideellt i Svampplockarförbundet eller idrottsföreningen på 70-talet, de fortsatte med det på 80-talet, 90-talet och så vidare. Men idag så är väldigt mycket engagemang, typ projektengagemang. Mm. Missing people. Man ställer upp med tusentals människor. Men hur, alltså uthålligheten, har ni tittat på det? Ja, det är ju det är en väldigt adekvat och rimlig fråga. Alltså vad vi kan säga i all korthet, Johan, du ska lägga till om du ser något. Det är ju att ja, människors engagemang är inte så långsiktigt som det var tidigare. Men det är ju lika omfattande. Man byter fot. Man gör något annat. Man går in i ett engagemang och så avslutar man det och så gör man något annat. Inte så sällan inom samma organisations sammanhang så att säga. Men du har helt rätt. Och det finns naturligtvis, om jag förstår ditt perspektiv rätt, så är ju det där ett bekymmer naturligtvis för stabiliteten och långsiktigheten. Den andra sidan är ju att man får ge in nya fräscha tankar och nya människor. Därför att det har också varit ett bekymmer att människor sitter på sina förtroendeposter kanske 25 år i föreningen. Nu tänkte jag att vi skulle avsluta det här första seminariedelen. Och vi kan väl tacka Lars och Johan med en applåd.